Åh gud, jag ser ut. Nu ska jag åka till Lidl. Jag har precis fyllt på fransarna. Vet inte om ni ser något. Väldigt fint tycker jag i alla fall. Så jag hade inga linser på mig nu, för jag tycker det är skönast då när de håller på och pillar i ansiktet att inte ha någonting alls. Oj, nu fick jag mejla. Nu ska jag i alla fall till Lidl. Vi ska storhandla tillsammans. Jag tänkte att det kan vara kul, för Lidl är något som kanske inte alla har tillgång till. Eller liksom de annars sortimenten, vad typ Ica har och så. Så jag tänkte att det kan vara kul, för att Lidl är det min närmaste affär. Så det handlar ju en del, och de har väldigt roligt sortiment och liksom andra grejer och produkter. Så att, oj vänta, nu ska jag ta cykeln här. Så häng med mig helt enkelt. Så tänkte jag köra lite reklam för Stronger, som jag nu har en rabattkod för, Josefin20, som ger 20% rabatt hos Stronger. Ni vet att jag använder typ bara Stronger när jag tränar. Ja, nästan så liksom. För att de är så himla sköna, bekväma, snygga. Och det jag älskar med det här också är att det är inte bara när man tränar man behöver använda det här. Alltså det här kan jag lätt gå i en dag hemma typ, för att det är så himla skönt och bekvämt och stretchy. Och finns massa fina mönster, alltså för alla storlekar. Så jag tycker verkligen ni borde kika in på Stronger. Jag länkar nedanför i beskrivningen en direktlänk till hemsidan. Så kan ni kika, de här finns liksom i cykelbyxor. De får en ny kollektion nu på onsdag. Och den här ska visa i ryggen också, just det. Den här sporttoppen är så fin. Alltså, för jag älskar med den här är att det är både som en sport-BH och sporttopp i samma. Man behöver liksom inte ha någonting under. Så jag tycker den här är så himla snygg i ryggen. Och den har jag liksom rött. Är det mer färg jag har? Kanske grönt. Jag vet inte riktigt. Och det här är mina favorit-tights. Jag har dem som cykelbyxor också liksom, som går hit. Ja, men i alla fall, Stronger har någonting för alla. Och som jag sa, det behöver inte bara användas i träning, utan bara liksom, ja, när man är hemma och chillar eller bara ska iväg någonstans eller någonting. För ja, det är så himla bekvämt helt enkelt. Så glöm inte bort koden Josefin20. 20% rabatt på Stronger sortiment. Jag tror ni kommer hitta någonting ni gillar, om ni inte gillar det här. Puss och kram, nu kör vi igång videon på riktigt. Alltså, herregud, varför ska jag alltid ta på mig så mycket? Så att en man fick hjälpa mig med kassan upp på cykeln, för jag klarade det inte själv. Det ska alltid bli att jag köper alldeles för mycket för att vara själv. Men nu tänkte jag, nu kör vi igång en mathall med Lidl. Det är inget samarbete. I wish, men ja, vi kör. Är ni redo? Vänta, jag kanske borde göra en thumbnail nu. Ja, det får bli bra. Är ni redo då? Då kör vi! För varför jag valde Lidl är också för att jag tycker de har roligare sortiment. Och liksom så här, ja men annat mot Ica och Willys typ. Så att jag tänkte att vi kör en Lidl-hall helt enkelt. Vi börjar med, jag köpte så här fullkornstortilla. Tänkte perfekt om man vill göra några wraps i veckan, eller man vill göra några quesadillas eller någonting sånt där gott. Så är det perfekt att ha sånt där hemma. Det är alltid bra att ha. Då kan man lägga in i frysen också. De här har ju typ försvunnit tror jag från alla andra affärer, så därför blir jag glad att jag hittar dem nu. Alltså det här är mina bästa chips. Så jag blev jätteglad. Jag bara, ja, det är klart att jag måste köpa dem, för jag tror de har försvunnit från typ Ica och sånt. Ja, är det någon som vet om det stämmer? Sen köpte jag sån här mini paprikor. Jag tycker de var så himla gulliga och det är perfekt liksom om jag bara ska göra en lunch till mig och inte vill använda en hel stor paprika liksom. Ja, tycker man gulliga. Väldigt höstlika faktiskt. Sen så köpte jag mini mozzarella. Såna här runda små, ni vet, så himla gulliga. Och sen vanlig mozzarella. Alltid bra att ha. Lök behövde vi. Så jag köpte någon sån här salladslök, lite mindre sort. Jag köpte också en vegansk, någonting gjort på kokos.
olja. Typ, det ska väl vara som typ så här, ja, Philadelphia, eller jag vet inte riktigt. Det står där för att man, någonting gott man kan ha på brödet. Så att jag bara, vi testar det. Så ser vi hur det smakar. Sen köpte jag jordnötssmör. Den här är väldigt bra tycker jag. Köpte pesto. Perfekt, gör pasta rätt i veckan eller ha på lax eller något sånt. Jag borde ju ta frysvarorna som jag gjorde förra videon först kanske då. Grönsaksmix, jättebra att ha om man skriver bok eller bara vill ha något extra till, helt enkelt. Vi får se om det är någon mer frysvara som ska in. Ja, här, just det. Pizza, alltså den här är så god. Det är så här jättetjock botten. Och så massa ost och alltså den är jättegod och den är inte så dyr alls. Så den köpte jag perfekt här hemma. Sen köpte jag även en... Oj, förlåt för det här. Är det här som låter? En vegansk pizza också. Jag tänkte det är perfekt att ha hemma i frysen i alla fall. Nu är ju frågan dock om det här får plats. Har du någon mer frysgrejs? Ja, oj, det var ganska mycket här. Jag stänger den här. Alaska pollock, sån här, det är ju sån typ så här fiskpinnar typ ish, jag vet inte riktigt. Väldigt bra hemma i alla fall om man bara vill steka på någonting. Sen köpte jag också vårilla. Vegetariska. Nej! With beef. Köpte med biff. Skulle ju köpa vegetariska, det fanns två olika, de måste jag... Jag kollade bara på bilden så såg jag grönsak. Ja, då får Emil äta det. Som äter kött. Sen köpte jag frysta bär. De här är jättegoda. Jag tror det är de här med kokosbitar i också. Som det är på bilden. Ja, det står det. Kokoschips, precis. De innehåller med kokoschips i själva mixen. Så det är perfekt. Fairtrade bananer. Jag måste alltid ha bananer hemma. Om jag äter smoothie typ varje dag. Eller gör bananpannkakor. Eller om jag gör... Gröt med banan, allt. Alltid banan, banan, banan. Avokado. Ost var något vi behövde så jag köpte lite mindre. För vi är experter och köper så stor ost. Då hinner den bli dålig typ. Men den här tyckte jag var perfekt storlek också. Jag tror det är sån här ett adameost kanske. Vad heter det? Emmentaleost. Jaha, det var något annat. Ja, jag tror den här är god i alla fall. Den ser god ut. Ost vill jag alltid ha hemma. Sen köpte jag vanliga blåbär. Alltså färska blåbär. Oj, här är locket. Ja. Här var det också en frysgrej. Oj, här var det flera frysgrejer. Lite roligare. Kolla, kokosveganska glassar. Jag fann när jag smakade de här förut att de är ganska goda ändå. Ja, veganska liksom kokosglassar med liksom kokosmjölk och kokos... Ja, det är allt med kokos, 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 typ. Men det är perfekt att ha hemma om man är lite småsötsugen på någonting. Väldigt roligt, de har massa roliga glassar och sånt också. Nu kunde inte jag köpa så mycket tungt, eftersom jag bara hade min cykel. Så jag kunde inte köpa för mycket, men det var så mycket glassar som jag ville köpa och visa er. Men ja, det får bli nästa gång. Sen köpte jag också fryst mango. Nu är jag klar med frysgrejer, hoppas jag. Sen så köpte jag sån här, de här är jättegoda, de har massa såna här i olika smaker. Så här grekisk yoghurt med, alltså som yoghurt fast gjort på grekisk yoghurt i olika smaker. Och den här för mig var rätt god, jordgubb tror jag också var god. Och perfekt i en sån här stor hink om man äter mycket yoghurt och sånt. Och perfekt också om man bara vill ha en lättare typ efterrätt. Så det är ju perfekt med en sån här. Typ bara lite sen och gott uppe på kanske smula typ så här kex eller någonting på. Gott, gott, gott. Sen köpte jag de här mest för att Emil ska ha när han hinner oftast typ inte äta frukost på morgonen. Att han kan ta med sig en sån här till jobbet liksom. Det är nog yoghurt. Yoghurtdrink med banan och jordgubbar. Sen köpte jag också bara vanlig crème fraîche. Perfekt att ha ju hemma. Alltid bra till allt. Typ. Om man vill ha såser, pasta, rätter. Allt. Och sen mjölk. Måste jag äta hemma. Så jag kan ha mitt... Det enda gången jag typ dricker mjölk är faktiskt när jag har det kaffe. För jag dricker kaffe och då måste jag ha mjölk i. Det är faktiskt typ enda gången jag dricker mjölk. Jag dricker aldrig ett glas mjölk. Alltså bara så här, åh.
Alltså när jag var liten så drack jag ju mjölk till alltså både lunch och middag. Men inte längre. Så det, jag har endast mjölk för kaffe och Emil dricker väl. Förut var han helt galen kunde dricka hur många liter som helst för dem. Men han har väl lugnat sig lite nu i alla fall. Sen köpte jag också bara vanlig keso. Och jag köpte en liten förpackning nu för vi ska bort i helgen. Så jag vill inte köpa för många stora förpackningar som sen kommer gå ut över helgen. Eftersom vi är borta förmodligen fredag, lördag, söndag. Vi ska till Mora tror jag, om det blir av. Och då känns det onödigt att ha saker öppnat som kommer ändå bli förstört över helgen. Därför har jag tänkt så istället. Sen köpte jag två så här juicer. En med äpple, mango, apelsin, banan och pumpa. Det lät ju väldigt, väldigt spännande. Jag tycker det är perfekt som mellis eller någonting. Supersmoothie, pumpa. Den ser så höstig ut. Man blir så här glad. Jag tänker så här på Halloween eller någonting när jag såg det där. Eller typ så här Starbucks, typ pumpkin. De, ja. Mm, så vi får se hur den är. Sen köpte jag en så här healthy med äpple, mango, kiwi, gurka och andra frukter. Ja. Så den här är ganska bra hemma ändå liksom. När man bara vill ha något snabbt eller om man ska innan träning eller vad som helst. Nej, men var den till frysgrejen? Vad fan? Har aldrig slut. Soja chorizo. Ja, perfekt för mig och hemma liksom när jag vill göra med lunch eller så. Fan, jag trodde jag hade tagit ut alla frysgrejer. Jag har inte så mycket kvar, vi är lite kvar. Jag köpte också en stor juice, sån här, med äpple. Oj, jag kan inte översätta, jag blir så stressad. Äpple, apelsin och ananas och mango. Gud, det lät ju svingott. Kolla vilken fin förpackning så här med hjärtan och sånt. Så vi hoppas att den är god, eller den är god. Sedan köpte jag grillost istället för halloumi. För att det är många som har skrivit till mig nu att halloumi är tydligen dåligt för miljön. Kan någon skriva till mig exakt vad det grundar sig i? Jag har hört att det är liksom någonting med om det är frakt. Nej, inte frakten. Det är någonting hur man tillverkar halloumin. Typ att man använder så mycket vatten. Jag vet inte, det är någonting i alla fall. Så jag, många har rekommenderat mig att börja köpa mer grillost. För att det görs inte på samma sätt. Så om det är någon som har liksom kunskapen om detta så skriv gärna en kommentar. Så att vi alla kan få ta del av det och läsa och lära oss och bli bättre. Vänta, är min kamera smutsig? Snälla, säg inte det. Hoppas inte det. Spelat in en hel video så är det smutsigt. Sen så köpte jag så här små kokosyoghurtar. Såna här, ja, veganska liksom, gjord på kokosmjölk. Så det är inga liksom mjölkprodukter i. Ska vi avsluta med det bästa då? Ja, herregud. Efterrätt. Och det här är tydligen, kolla den här som ni ser på bilden, så är det typ någon kex fyllda med någon fyllning i chokladpudding. Så de här kexen ligger här i, de här runda kulorna. Nu ska se vad det står. Bakverk med gräddfyllning överdragna med chokladsås. Ja, chokladsås, men det är ingen riktig chokladsås, men ja, det är typ någon chokladpuddingaktigt. Ja, jag tycker det lät skitgott och det är perfekt där hemma om man bjuder över någon eller någonting och bara ha och ta fram liksom. Lika som de här, jag vet inte om någon minns det, men det här kopplar jag verkligen till min barndom. Jag älskade sådana här när jag var liten. Chokladpudding med grädde. Alltså jag åt jätteofta sådana här. Så jag bara, jag måste köpa en sådan alltså. Det är perfekt att ha och ja, som sagt också hemma om man är lite sötsugen och bara vill ha något snabbt sådär. Det finns också med vaniljpudding. Åh gud, de är så jävla goda. Åh gud, vad länge sedan jag åt sådana. De har så mycket roligt, Lidl. Alltså så här efterrätter. Alltså det var så mycket jag ville köpa hem. Men som sagt, jag kunde inte göra det nu då. Eftersom att jag inte kunde få hem allt. Jag fick lägga ur grejer. Jag hade köpt pommes frites och sånt också. Men det är så tungt eftersom det är frysgrejer. Så jag bara, nej, det kommer inte gå. Vi ser det förresten. Knäckebröd. Jag vet inte om jag visar det. Han bara, åh gud vad kul. Ja, det var väl det. För den här videon tänkte jag säga. Ja, jag tycker det är jättekul att gå på Lidl som sagt. Och jag tycker det är kul att liksom, ja, med annat sortiment så. Skulle ni vilja fler Lidl
Hals, så gör en like så vet jag det. Som sagt, gilla videon om ni gillar de här matrelaterade visorna. Jag älskar att göra dem för att jag älskar mat och jag älskar allt runt omkring det. Så gör en like så vet jag att vi ska fler. Och kommentera gärna tips på fler liknande videos jag kan göra. Så hörs vi i nästa video. Puss och kram! I love you! Förresten, vad tycker ni om mina fransar? Visst är de fina? Jag precis fyllt på. Älskar känslan när man fyllt på sina fransar. Finns ingen bättre känsla. Jag hade tappat så himla mycket också innan. Så. Ja, nu ska jag lägga på. Förlåt. Puss och kram. Vi hörs när vi hörs. I love you.